Bland det viktigaste i den strategiska inriktningen tycker jag är att just visa hur seriöst man tar klimatfrågan. Försöka gå mot mera hållbara energilösningar. Vi har en väldigt viktig roll i samhället när det gäller just miljöpåverkan eftersom vi förser hela Stockholm med fjärrvärmen och fjärrkyla också. Jag drar nytta av strategierna genom att trycka på säkerheten. Det här med att vi jobbar säkert eller inte alls. För att vi ska kunna nå målen i Fortum Värmes nya strategiska riktning så behöver vi samverka. Dra nytta av kunskaperna som finns och våga ta för sig mer. Man sätter fokus på att det här är någonting gemensamt som vi gör ihop. Både du och jag kan göra skillnad. Fortum Värme kan ju påverka samhällets hållbarhet genom sitt eget agerande och leda genom exempel. Vi jobbar ju åt samma mål hela tiden, att försöka få nöjda kunder och nå ut ordentligt. Jag tycker det är bra att Fortum Värme ska vara en förebild. Men i slutändan så är det alltid så att kunden måste komma först.